Ja. Och då kör du rakt i den. Och vet du vad? Och vet du vad? Efter den, då kommer det snart till igen. Ja. Och då får du svänga till vänster. Fruktansvärt irriterande. Ja. Nej, vad sa du? Nej, det är inte. Okej, kvantum ja. Jo. Nej, det är inte. Ja, okej. Okay. Du, kom lite. Ser du den här campingen? Ser du den här campingen? Jag kan inte stå och filma. Ja, och det kommer snart ett trafikljus. Ser du det? Ja, då svänger du till vänster. Nu kommer jag ut. Ja, jag fortsätter prata. Vad fan, filmar ni mig? Ja. Vad fan, filmar mig? Vad är det?